Hallå allihopa och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Mega Man 6. I förra avsnittet så klarade jag Nightman och Centerman och vi börjar vår Let's Play. Och jag ska sänka djuret. Och där också. Hallå? Den vill inte komma upp. Ja. Så vi kör Windman då. Så jag spelar in det här som sagt direkt efter jag spelade in förra delen och ja, jag håller faktiskt på att ladda upp den förra delen just nu. Hoppas ni gillar första delen. Och den här, det är 2 dagar efter jag ska lägga upp den, alltså på en tisdag. Tror jag. Jag tror det blir det. Då har den typ 15 visningar hoppas jag. Och då kan jag lägga upp en ny video. Ni hoppas ni gick in på Anton K0007s kanal. Också. Och min andra. För då blir man lycklig. Varje dag. Bro! Jag blinkade så jag dog inte. Och nu har vi kommit halvvägs in i Windmans bana. Den här delen jag är usel på. Om jag klarar den på första försöket. Topp. Det var inte speciellt svårt. Så, extra liv. Det går ju fan asgrymt här. Fuck. Fuck. Du. Du bara bröd. Det här är ingen varg. Och här har vi såna här som är motsvarande mot de här jättestora gubbarna i Mega Man 5. Fast mycket svårare. Jag gillar faktiskt de här kontrollerna jag har. Åh! Oh. Fuck! Jag vet faktiskt inte när jag ska göra första Mega Man-spelet igen. Det blir någon gång. Ja, här måste man ha jetpacken för att kunna ta dem. Ja, men vi går in till... Windman! Det gick jävligt snabbt. Så vi har bara spelat in i... Oj! så det är Center Flash. Men jag kommer inte andra nu. Roman, det här är väldigt lätt att dö på den här bossen. Och den här går nästan... Det här är också nästan en boss som... Den här är nog enklare än... Centerman och klara med Mega Bastern, säger jag när jag dör på direkten. Jag hade skadat en bar på honom. vi ska fatta oss från Center Flash. Får inte trycka på fel knapp. Det här är väldigt enkel. Som han slutar blinka då använder man den igen. Oj. Han är jävligt enkel. Men alltså han är svår ändå. Så. You get Windstorm. Select. Så nu ser jag att den här har ett extra liv där det betyder att vi har klarat av allting som vi behöver klara av där. Och sen kör vi Flame Man. Flame Man! Det här är nog bland de svåraste banorna.
Eller det kanske är Platinums bana som är asvår. Det kan vara den. Vi har för mig att den här banan är också väldigt svår. Jag har för mig det. Jag ska bara se hur många extra liv jag har. Två, bra. Okej. Okay. Det är inte farligt att ramla ner där. Aj, plantarsel. Den där dödar man med ett skott. Men nu kan vi inte hoppa över det, för man dör direkt av elden. Nej! Oh. Jag klarar det där. Ah! Jag har inte använt den här energitanken. Så. Det är för jag inte vill landa dem. Så. De här kommer bli använda bara sen i slutet av den här banan. Nu! Kommer den bli använda. För om man skjuter den här och den landar där så blir det en sak man kan göra så här på. Där måste man göra så här, för annars så dör du. För här kommer det såna här. Oh. Fel håll. Aj. Så. Ja. Har lyckats komma så här långt utan några större problem. Det där hoppade jag alltid läskigt. Enligt mig. Jag vet inte varför. Det är ju ett helt normalt hopp egentligen. Jag blir alltid rädd när jag gör det. Ah! Seriöst. Och vi hoppar. Och försöker röda den här. Det gjorde vi. Väldigt bra. Ja, oh, där skulle vi ha dött i vanliga fall. Ah, fat, jag klarar inte den där hoppen just nu. Oh. Ja, nu klarar det. Fuck. Den där energitanken ska jag ha. Han får inte skjuta åt det hållet. Bra. Inte han! Nej, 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 nej! Uff. Nu ska vi se här. Fan. Okej! Okay. Oh! Jag klarar den här banan så enkelt, så enkelt. Men nu kommer Flamen, som inte är den enklaste bossen i världshistorien. Jag ska säga att jag är asusel på den här. Men det här är också en boss man skulle kunna klara utan megaboss, men jag kan aldrig lyckas med det. Det är bara att man står vid rätt ställe, typ. Där man dör. Ja, det han går att klara med Megaboss. Alla går egentligen att klara med Megaboss. Men han är en liten enklare att klara med Megaboss. Nu har vi sista försöket här. Här har vi Flamen och han är så ganska svår. Han är ganska svår enligt mig. Men inte allihopa. För det är många som börjar med Flamen. Ja! Man börjar ju med Flamen. 9 och vi hinner köra in till. Blizzardman. Får man typ inte jättepöken nu? Jag get F. Jo, Rush. Hej, det var Rush Power. Inte Rush. Saken. Jag har förmatt den. Jag kommer faktiskt inte få vad den andra heter. Men nu har vi kraft. You got the power! Så nu kör vi på listan, men. Jag tar inte de här bokstäverna än. Jag måste faktiskt kolla upp Tomahawk och Yomata, men. För jag kan inte de två. Listan, men. Kör vi här nu. Vi pratar inte om de två stycken vi inte kör om.
Den här banan är ganska enkel. Det där extra livet är väldigt enkelt att få. Man bara har, man har kört flamen här nu förr. Så är det bara jag så här. Ja, okej. Okay. Jag får med att man måste hoppa, men det glömmer jag alltid bort att man inte måste. Nu slösar jag ett extra liv. Vi får gå ner och dö. Åh nej! Åh, vad gör du, Mega? Men nej! Det var meningen, för jag skulle fått game over annars. Nu fick vi det. Continue. Dumma valfloss eller vad det nu är. Jag skiter faktiskt i det där extra livet. Fast om jag klarar det så har jag ju gjort någonting som jag inte borde. Jaja. Hade jag fullt liv så det... Jag var egentligen onödig att ta. Inte mycket, men X hade det definitivt inte varit onödigt att ta, fan. Okej, finns det typ ingenting här? Aj! Pro! F-bläs. Det här är nog den enda banan man typ använder. Men annan attack förutom mycket bästa. Är det någon annan vapen utom mig? Jag kan faktiskt visa den här. Så här ser den ut. Och så får man så här jättestora muskler. Och så kan man ladda upp den och skjuta. Men desto högre man laddar upp, desto kortare kan du skjuta. Så... Den här kan man inte glida med heller. Så den är dålig på det sättet. Så vi kör med normal. Den här använder man bara för typ känner att förstöra sådana här block. Och nu är jag nära på att dö också. Nej! Jag tror inte jag är fram vid checkpointen än. Så möter vi en sån här. Nu tar jag en energitank. Jag är så fruktansvärt dålig på sån här. Okej, okay, jag tänkte precis säga att det gick bra och så tappar jag liv. Ah! Ja, vi tappar inte speciellt mycket. Oh, den här delen. Det ska typ... Nej. Ah, ubåten. Den jobbiga ubåten. Ja, den är jobbig, ja. Här så... Nej. Okej. Okay. Bra. Okej. Okay. Där är läsk. Nej, vad gör du? Ha, finally. Jag blir rädd att jag skulle klara det där igen. Så. Så enkelt alltså. Och så är den till! Nej! Nej! Åh, så där kan man också göra. Nej! Nej! Äntligen! Oh. Det tog sitt tag och jag tog faktiskt den energitanken som finns i den där ubåten så ni kanske såg. Ja, om ni gjorde det så är ni lyckliga. Varje dag. Och jag glömde ta på mig Fire Blast. Nu kommer jag säkert inte klara Blissommen, för han är inte... Man ska inte underskatta Blissommen. För han har den där attacken som är så jävla irriterande så det är inte... Det är inte roligt med den attacken. Och så missar jag. Men nej, jag tänker inte dö. Så, jag klarade Blizzard Man. Jag är bäst.
You get a B attack. Stage select och i nästa avsnitt av Mega Man 6 ska vi köra Plant Man, Tomahawk Man och kanske Yamato Man. Men det gör vi i nästa avsnitt, så vi ses i nästa video, så hej då! Oh, bye, bitches! How's it going, bitch? Hey, what?